Stajo gör sig ingen brådska. Håller i den där väldigt länge. Och så är det, oj då, titta här, det kommer in en åskådare på planen. Vad är det som händer? En åskådare som springer in. Som tack och lov övermannas av vakter. Det här är en jätteskandal. En åskådare springer in på planen. Och ger sig på Östersunds målvakt. Vad är det som händer på Stadsparksvallen? Hur gick det med Keita? Det här ska ju bara inte få inträffa. En rejäl publikskandal. Tyvärr på Stadsparksvallen. Mitt under pågående spel. Så är det en åskådare som springer in. Vi ser bilderna igen här. Här kommer en åskådare och jagar Östersunds målvakt. Ja, riktigt otrevliga bilder. Sånt här ska ju bara inte få inträffa. Stadsparksvallen som ju normalt sett är väldigt fridsam arena. Tyvärr med en mycket, mycket tråkig publikskandal här. Hur gick det då med målvakten Keita?